Men, och nu ska jag skjuta hedgehog igen på någon. Ja, nu ska jag. Men hedgehog! Vi gör den där. Den är enorm i kameran. Flamethrower! Johnny! Okej, det är jag som filmar här. Man ska, han är en jävla pulleland. Jag vet inte ifall han har... Vad har han? Vad har han? Han har 0 poäng. 12. Jag trodde att det var 0. 0 mot 11. Edvin. Ja. Det är Edvin. Där fick nu såg jag in på släpp. Och en näsa. Och en ögon. Och nu synar vi ut. Nu synar vi ut. På Edvins tråkiga face. Victory! Reklam för pixelgun! Ska han skjuta en pixelgun? Titta. Ja, nu fick vi en ny. Nu ska vi öppna sista här då. Okay. Ska vi se vad vi får? Vad får vi? Den här, Dia. Hur många fick jag? 3, det var sen. Okej, men det var fortfarande gems. Pixelban. 6 gems. Pixelban. Pixelpan. Pixel, ska vi se på Edvin som... Vad tycker du om Pixelgun? Nu ska vi köra den här matchen. Vad tycker du om Pixelgun? Hur många stjärnor? Den här tuan med. Titta, tuan. Ja, är du vän? Den där här. Men då kanske han blir vän med dig. Då kanske du... Men han är inte i mitt lag! Nu ser vi granater. Nej, granater! Men vad tycker du om Pixelgun, Edvin? Edvin är bäst. Hur många stjärnor? Hur många stjärnor? Vadå stjärnor? Hur många stjärnor ger du? 5. Okej. Det finns inte 7. Jo. Inte 10. 5. Men nu ska vi gå till... Nu ska vi gå till Pixelgun igen. Nu ska vi kasta granat på någon. Nej, det är min sluta. Jag vill inte vara med på den där fågeln. Fådiga. Men du är för mig. Isabel, du vet den där tjejen. Den här. Ska vi se ifall han kan hitta tuan. Jag brände han. Brände tuan. Ja, till en rostad macka. Truan. Men det här är det känns grudan. Sluta tuan! Nu ska vi se på Edvins stora näsa här. Sluta tutan! Nu ska vi se en näsan här. Han heter inte tuan, han heter tutan. Tutan. Edvin tycker bra om Pixelgun. Han tycker att han har kört i åratal. Han var liten. Och han har växt i det. Så han är en Pixelgun-karaktär. Det här var reklamen. Hej då. 4 minuter av Pixelgun. Hej då. Vi syns på nästa YouTube-video. Hej då. Hej då. Klicka där eller där för att titta på video. Och prenumerera på min kanal här. Men Edvin har ingen kanal än. Han kanske har en kanal. Snart. Va? Timer! Yay! Men titta i beskrivningen så kan du se hans musical. Ja. Hans musical i profil i alla fall. Man kan se... Ja. Du, jag kommer göra en länk till din musical i profil. Ja, vi syns i nästa video av Pixelgun 3D. Reklam. Hej då.